Hello! The Moniker här igen. Jag har hört att det finns något som heter trivselavdelningen här. Det låter ju mycket stökigt, tänker jag, och det låter mycket stökigt, tänker ni. För att vad är en trivselavdelning? Vad gör en sån egentligen? Tycker ni, följ med mig här så ska vi se om det finns någon som kan förklara detta. Här har vi en hjälte faktiskt. Vi måste ju fråga här först. Ursäkta mig. Christer Björkman. Välkommen in. Hej. Hej. Jag är frisk. Men du, om man inte är frisk, om man mår dåligt, då finns det något som heter trivselkommittén eller trivselavdelningen. Berätta lite om det. Ja, den kommer ju in då och klappar lite på kinden. Kommer med glada tillrop och lite honung om det behövs. Eller kan komma med vad man vill. Alltså det är lite så här, man får en önskelista. Fantastiskt bra. Jag tror vi har henne här borta, hon som är chef över det hela. Hallå! Hej! Kul att se dig. Mår du bra? Nej, jag mår inte bra. Nej, känns det bättre? Det känns faktiskt bättre. Ja. Det är så man gör tydligen. Ja. Skulle jag kunna få testa ditt jobb? Självklart. Nu hocka på. Backstage. Det vill Driftsel. Jag. Ah, ja. Det vill jag. Jättebra. Vi ses snart då. Daniel har gjort ett otroligt bra jobb här måste jag säga. Han passar verkligen in i cateringen och i trivselgruppen. Här har vi någon som vill ha frukt känner jag. Ja. Han är som klippt och skuren för det här jobbet, känner jag. De flesta verkar trivas. Han gillar frukt. Nu mår han genast lite bättre. Ah, ja, vad säger du? Skulle du kunna få folk att trivas och liksom jobba lite i cateringen? Ja, det skulle jag nog kunna göra. Men jag skulle inte kunna orka och hålla den här så länge till faktiskt. För att jag inte är så stark. Men det är ju liksom förarbetet är att träna inför det här. 2 månader. Men nästa år, då kan du vara backstage med mig. Eller vad säger du? Man kan ju ha ett rullband att gå på hela vägen. Jättebra. Vi kör på det nästa år, eller vad säger du? Ja, vill du ha en frukt? Jättegärna. Tack.